Ja, vi sitter ju vid den berömda laxtrappan. Det är här jättemycket folk kommer att trilla i vattnet. Det finns inte så jättemycket mer att säga än att de kommer att fejla. Det svåra i den här grejen är ju att man måste ta ett steg i taget. Man önskar att man bara kunde dra sig hela vägen upp. Men det viktiga är att hålla fokus, att man tar ett steg och ett steg. Och sen när man är uppe så är det bara att svinga sig vidare helt enkelt.